Ja, efter en hel dags resande är man äntligen framme. Nu sitter vi här på hotellet, gubbarna sitter där bakom och ljuger om sina jakthistorier och imorgon är det dags. Alltså förväntningen är såklart på topp. Alla är så sjukt sugna på att komma ut och jaga. På listan av lovligt vilt står följande. 9 stycken kronhanhjortar. Oavsett storlek, alltså allt ifrån den minsta lilla spetsen till full krona. Spelar ingen roll. Skjuter man en hanhjort så räknas den av de 9. Fritt på hind och kalv, fritt på vildsvin, räv, mårdhund, rådjur såklart, men inga bockar. Det är det som vi får jaga imorgon. Och när vi kom hit, på vägen hit såg vi rådjur, stora klungor av rådjur. Alltså 10-20 stycken i grupper. Långt ute på fälten, de känner sig säkra. Så att förväntningarna är på topp. Och får se till att inte dricka för många sådana här så man är allt för sliten imorgon. Nu kör vi. Det är alltid så jobbigt att klä sig för att ta sig ut till pass. Man har ingen aning om hur långt man ska gå. Nu har vi nog gått typ 1 kilometer. Och med full drevjakt stå stilla i +1 grads mundering så är det väldigt varmt just nu. Vi står placerade runt den här stora dungen här. Det är en hel del holmar och ute på åkrarna. Jag misstänker att det gömmer sig en del vilt. Det är 5 eller 6 hundar och vi är 18 skyttar. Cirka 20 rådjur 1,4 kilometer bort. Långt ner i dalen står en massa rådjur ute på en äng och bara. En liten rackare kom springande. Stannade på typ 3 meters håll och bara. Vad är ni här? Vände och drog. Stanna på 180 meter. Det är lite väl mustigt med aimpoint och handhållet. Så den får gå. Ursäkta, jag är lite splittrad med så. De skriker jobba för att djuren ska liksom jobba, springa upp på benen. Jobba! Första såten är bruten. Och ja, det var ju inte så jättehändelserikt alltså, måste jag säga. Det har smält en 10 ungefär. Vi ser på. Och jag har sett rådjur och den där lilla hermelinen. Det är vad jag har sett idag. Jag har gått 7,5 meter från mitt pass. Då kommer en kronspets springande ut. Det är lite luddigt här om huruvida liksom jakten är bruten eller inte. Men vi har ju radio internt, alla skyttarna. Men
Men de vänger liksom inte direkt någon radiokommunikation med jaktledningen. Och nu står en skytt kvar där borta, 150-200 meter bort. Men det är ropat på radion att det är brutet. Alltså det är ju kul här, nu är alla så jävla speltar, första såten och har du skjutit något och har du sett det? Det är sjukt bra stämning. Och nu ska vi börja, alldeles strax gå upp på nästa pass och då kollar man på den här lilla, jag har nummer 18 och så går man ner, hur många skyttar är vi? Det här 18, eftersom jag har nummer 18 så är det garanterat minst 18 skyttar. Så går man ner till hur många skyttar har vi? Jo, vi har 18 skyttar, inte 19 som jag sa förut. Och så är det såt nummer 2, så nu ska jag ha pass nummer 18. Smart ju. Har man den i fickan så vet man. Ingen så här, åh, jag är för pass och vänta, Lotta plus 3 och vad hade jag förra? Det är bra, har man en lapp. Thank you. Jag håller på att vela här lite mellan vanligt sikte och aimpoint. Jag kör med det här så länge, sparar aimpointet till lite mer trångt pass. Det står rådjur där uppe länge, undrar vad de ska ta vägen. Kolla, det kommer kron där bak. En fin kronhjortsherre kommer springande här och jag kan säga så här, det var flera många som försökte skjuta på den men alla verkar ha missat. Jag fick till en ganska bra träff men tyvärr lite långt bak. Det såg ut som att vi är över för den kronhjorten, det var skönt. Ugnen står och skäller på den. Alright, såten är avblåst. Det är lite oklart som vanligt om det faktiskt är avblåst eller inte. Men jag har sett lite bilar och omkring här inne i såten nu så att det måste vara nu över. Så nu går vi och kika på kronhjorten. Wow! Vilken magnifik! Herre, det här är alltså rejält stora i kroppen. Till skillnad mot de där skotska hjortarna. Wow! Otroligt fin alltså. Fy fan vad häftigt. Okej. Jag blev liksom lite utkastad bara i bilen och bara här ska jag jaga. Men det blir bra. Vägpass. Tätt som rackan här. Vintern har inte kommit såklart lika långt här som den har hemma i Stockholmsområdet. Så det är ganska mycket och gröna löv kvar på en del träd. Vilket gör att det är mycket svårare att se viltet inom de buskarna. Nu är det ju i mitten av november. Så det kan ju vara ett tips om du inte ska upp i bergen och jaga i Polen. Så kanske lite senare, typ början av december, när alla löven har ramlat av. Det är lätt. Du prasslar till i skogen här borta. Ut kommer en stor fin hjort. Men inte jättestor. Jag tror den hade 8 taggar. Och eftersom jag redan har skjutit en hanhjort så kom jag överens igår kväll om att man håller igen och låter någon annan få chansen. Så jag försökte vinka upp den bort till Peter istället för att den skulle springa över vägen. Och jag lyckades med det. Men
Och då ropade jag på radion att han skulle hålla ögonen öppna, men han svarade att han tyckte den var för klen. Så den får gå. Leva vidare till nästa år kanske. Eller nästa. Häftigt ju. Häftigt när de kommer så här nära. De är otroligt majestätiska. Såten är bruten och jag hoppas verkligen att det är dags för lunch nu. För nu är farbror hungrig. Nu är såt. Jag har just ätit jättemycket mat. Det var soppa. Så bara, fan, det var lite lite och så skulle du alltid påfylla. Så sprang kocken iväg med allting. Man bara, ja. Sen kom varmrätten. Schnitzel, potatismos. Allt väldigt gott. Därifrån kommer drevet. Står en passgrann upp för backen här på vägen. 80 meter upp ungefär. Och Viktor, han står med fötterna i en viltväxel som ser ut att vara vildsvin som har gått. Så chansen är ganska stor att det kan komma lite gris. Det vore kul. Skadeskjuter gris mellan oss, Mats. Det kom ett ganska stort vildsvin här och lite svår vinkel för er som sitter och tittar på film. Men för mig var det bra. Den halvrulla och halvsprang ner och korsar vägen, tror jag. Och ligger i diket här nere. Man hör dem ju rätt tidigt i det här. Ja, då var det brutet. Och nu ska vi leta fram den där lilla, eller stora grisen som ligger här nere i diket, tror jag. Kul! Okej, dagens sista såt. Har ändå varit en jävligt härlig dag. En sjukt fin kron och ett vildsvin som fortfarande håller på att leta upp. För det rasar ner i ett björnbärssnår som var helt omöjligt att ta sig igenom med vanliga kläder. Nu sista sånt, och det är ståndskallar inne. Jag håller på att försöka få loss det. Som ni kanske ser kör jag med Aimpoint Acro C2. Mycket. Den har ju toklevererat idag faktiskt, får man säga. Riktigt skönt, framförallt det som är skönast är. Det går så sjukt fort att lägga an. Man behöver liksom inte ha så mycket med anläggningar, utan även om man kommer lite snett här mot axeln. Så grymt alltså. Riktigt bra. Okej, det kom in en grej. Kom en räv. Alltså helt plötsligt bara jag hörde bara prassla till. Här plötsligt står han på 3 meters håll och bara tvärnit och vänder tillbaka in. Och jag lyckas precis hitta en glugg med fint kulfång här inne. Och träffa. Den spratt, den klota sprang jag steg till och nu ligger den i en buske där borta.
Såten är bruten och det är återsamling en bit härifrån. Ja, haha. Ja, jag har en medalj som det står jaktkung på polska. Ja, jag har också satt fast en mikrofon i brösthåret. Och ja, jag firar det med en jättestor öl. Inte dåligt ändå. Ha? Jaktkung, det trodde jag faktiskt inte. Normalt sett när jag jagar i Sverige, då brukar det vara den som skjuter flest vilt som blir jaktkung. Men idag så var det tydligen så att jag blev det, för jag lyckades fälla den finaste hjorten. Inte dåligt ändå. Hörrni, stort tack för att ni kollade, och i ett kommande avsnitt i Jakt så blir det fortsättning på den här fantastiska drevjakten i Polen. Skitjakt, glöm inte att trycka på prenumerationsknappen och gå in på jaktjakt.se och allt det där ni vet. Ha det bäst.